Idag levererar vi ut vår första gula 1250 och det känns extra kul när vi dessutom har de tre herrarna som tog gremot till Sverige och började utveckla försäljningen. Ja, mitt namn är Göran Packendorf. Jag är en av fyra som tog över gremot till Sverige. 1986 köpte vi fabriken och startade så fort vi kunde 87. Jag heter Leif Rosell. Jag kom in som delägare i Gremo 1992 och det är faktiskt med glädje. Jag ser att det kan fortsätta. Den här produkten som vi slet så hårt med för att introducera och vi lyckades också. Jag tycker den har blivit jättefrän i de här färgerna.